Ja, men tjena, tjena kompisar. Välkommen så mycket till Minecraft-fredag. Idag så börjar vi spela till museet här. Vårt kära gamla museum med allt det tuffa staffet som vi har här. Här har vi lite tuffa grejer, en skål och har satt in en... Nej, det är inte en iron pick, en sten. Vet du det? Vad fan heter en mining pick på svenska? Det kommer kolla. Järnhacka. Ja, det mäckas ens hacka. Yes. Så lite staff där, lite staff här. Vi borde åtminstone fylla upp med lite mer grejer. Det är ju namnskylten vi hittade som jag inte har någon användning för direkt. Yeah! Men vad ska vi göra idag för någonting? Jag ska sänka volymen så helvete. vi ska fortsätta bygga på stationshuset här borta. Men först kanske vi skulle ha lite glas. Jag ser att det fortfarande smälter där. Chonk. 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 Excellent. Ska vi dumpa lite staff också som vi har som är onödigt att ha på oss. Yes. Ja. Jag har haft lite strul med mitt jobb på sistone. På hårddiskarna som jag jobbar på. Och det blev så att jag var tvungen att byta plats. De flyttade min arbetsplats en bit. Det var egentligen inte alls långt bort, men det kändes i alla fall jobbigt för att jag var tvungen att liksom vända mig in i helt ny miljö. Tidigare så satt jag liksom instängd lite mer eller mindre bakom några sådana här draperier, vad fan det heter, sådana här skydd. Och kändes ju skönt faktiskt i viss del, men nu tog de fram mig bakom där så jag sitter i öppna. Och först var det jättejobbigt, men det släppte snabbt. Så har jag jobbat med, i onsdags så skruvar jag isär, nu ser jag, måste alltid välja om jag vill få kommentar eller om jag vill snacka, eller om jag vill spela, för att jag kan inte göra båda saker samtidigt. Jag ska se, kan vi sova här? Okej. Okay. Så. Here we go. Yes. Då kilar vi vidare mot the building site. Vart var vi någonstans? Ja, i onsdag så skruvade jag isär två stycken datorer. Försökte skruva isär en kupévärmare och försökte skruva isär någonting mer. Vad tusen det var. Minns inte längre. Det var två grejer till hur som helst. Och jag misslyckades. Ja, det var en hårddisk också jag försökte skruva isär, men... lyckades inte riktigt med det, för att det var helt enkelt komplicerat för mig, för jag är ju fortfarande relativt ny just där. Sen dagen därpå så funderade jag lite på kvällen, vad kunde jag skruva isär för någonting som fanns där i lagret egentligen. Så kom jag på, men just det, det låg ju en massa CD-läsare. Jag såg ju åtminstone två stycken och tänkte jag kan ju prova att skruva isär CD-läsare. Och fick lite hjälp av mina arbetskamrater hur man skulle göra det där, bäst åt med den där CD-läsaren, för att det var lite komplicerat. Till exempel kunde jag inte få fronten. Jag undrar varför fan lossnade inte den. Vi skruvat ur skruvar och sånt där. Och tar bort såna här plastspärrar också. Men det var tydligen en till spärr som var inuti sedläsaren. För att man skulle kunna dra ut självaste mikrofonen lite bättre. För att man skulle kunna dra ut självaste fronten, så måste man dra ut själva den här plattan som man lägger skivan på i sedläsaren. Det här ser ju jättefint ut, det är såhär ojämn höjd. The fuck. Ja, skitsamma, det blir jättebra. Och det där blir perfekt, det här taket. Som precis täcker spåret, man kanske kan stå här inne och vara skyddad mot regnet. Den kanske skulle sitta på andra sidan dock, den här glasgrejen. Så att man kan stå... Ja, det borde det faktiskt. Man skulle kunna glasa igen helt, men jag tror inte vi gör det. Jag tror att vi har ganska gott om glas, vi lägger lite här. Eftersom att man var tvungen att öppna en spärr så man kunde dra ut den där CD-grejen och sen kunde man lossa hela fronten, så det är så det funkar. Så jag malde ner den där i så små bitar som möjligt, tog alla kretskort, tog all plast, tog all metall. Och sen så var det lite gummi och sånt där i dem också. Eller var det? Var någon annan grund kanske hade gummi i sig? Jag skulle sett två stycken CD-läsare, så var det någonting mer. Och de hade gummi i sig, så var det någonting mer som jag skruva i så här också. Vad fan var det sista jag skruvade i så här? Sista jag skruvade i så här. Jag ska ta bort den här nu. Det är lite slöseri, men skitsamma.
Vad var det jäkla sist? Ja, det var en ljudgrunka skulle jag säga. Någon sån här ljudkortsaktigt med massa uttag där bak och sådär. Och det gick ju förhållandevis bra skulle jag säga den. Förutom att jag spårade en jäkla skruv. Vad spårar en skruv innebär, det är att det sitter ju skådor i skruven som ska kunna få ner skruvmejson i. Och om man skruvar på fel sätt, om man tar i för löst eller så, då kan man ha sönder de där spåren så att man inte kan skruva ur skruven någon mer. Det kan vara lite tricky-dicky. Så jag totalt spårar en skruv, jag testade den där mejson som jag hade redan fuckat upp det så. Men kom på en annan metod. Det var ett kretskort som satt fast i en skruv som gick igenom en liten metallflärp på väggen och apparaten. Så då tänkte jag, okej, vill jag böja på den där metallen tills hela metallbiten hoppar av. Sen kan jag ta bort kretskortet och slänga det i elektronikskrot. Så det funkar faktiskt. Så det är mission accomplished, men det är lite svårt. Så de har nu många bra kompisar där också. Kommer väldigt bra överens med folk. Det är jättetrevligt. Nu kommer jag av mig igen för att jag får kommentarer. Nu ska vi bygga på stationen nu. Så, vad får vi mer göra här? Vi har ju taket där. Behöver vi ha dörrar? Förmodligen inte. Men det kanske skulle se schysst ut att ha den då. Det är en station. Det är ett stationshus här i alla fall. Med fucking tågspår som går in i det. Vet du vad, vi kan ordna någonting tror jag. Det ska nog inte vara så svårt. Sätt den här stolpen här i mitten hur som helst. Kanske skulle ha hoppat upp på den här första jag gjorde, men... Ja, det skulle jag definitivt ha gjort. Herregud. Jag har väl bara en... Nej, jag hade faktiskt en stenyxa på mig. Det är bra. Och jag behöver ju inte ens hoppa och hålla på och göra det för... Så, pang. Där vi går. Så, sitter en stolpe här. Ska vi sätta dörrar på kanten. Och då har vi ett crafting table här nere. Faktiskt en crafting ruta. Så. Där. Då ska vi se här. Tre stycken dörrar. Det är sån jäkla overkill. Så där, nu har vi tagit in dörrar där. Så kan vi sätta oss in glasruta här också. Tycker jag. Tjonk och tjonk. Så. Perfekt. Då ska vi se inredning utav stationen. Först och främst kan vi sätta såna här tryckplattor, vore coolt att ha. Det är så där man gör. Ja, ja, gjorde man. Och så gör vi. Så, och sen tänker jag med någon bänk här inne, kanske vore coolt. Det vore faktiskt. Jag spelar in det här Minecraft Fredag-avsnittet lite i sista ögonblicket faktiskt. För att ja, det är fredag idag. Då ska vi förstås sitta två stycken sådana här swish-grejer utanför också. Det är viktigt. Tjonk. Så och så gör vi. Perfekt. Staket här på kanten kanske. Nej, det är samma. Faller man så faller man. Folk får skylla sig själva. Man ska inte hoppa härifrån liksom. Nej, precis. Då ska vi se här. Bänk. Ja, de gjorde det där. Det gjorde man att ta trappa. Så det är hur lätt som helst där. Göra en fin bänk. Sen kanske skulle ha lite armstöd också. Då använder man skyltar för att det här spelet fortfarande inte har några möbler. What the hell. Så där kan vi göra det. Har man en bänk där. Jag sätter en till bänk här borta. Där, perfekt. Kan man sitta här och chilla medan man väntar på tåget. Det ska ju förstås vara en stoppbock här i slutet. Då kan vi ta en sten och sätta. Vart tog ni stenvägen? Så, där vi går. Har vi en stoppbock till tåget. Har vi nog med iron för att krafta ännu mer räls? Det har vi faktiskt. Ja, den är snart framme nu. Snart så. Det här blir pretty bra faktiskt. Ja, men bänkar om de skulle ha armstöd. Det kan vi faktiskt ordna. Det är inte så svårt. Men vi måste sätta en crafting-ruta lite närmare här. Vi kan inte bara springa fram och tillbaka hela tiden. Så alltså, mycket crafting-ruta som möjligt, vet du. Tjonk. Där vi går. Okej, då ska vi se här. Var skulle jag ha skylt? Tjonk. Och sådär då. Då har vi tre stycken skyltar. Men vi behöver ha tre stycken till.
Eller en till provianta, eller två till, för jag ska sätta honom på utsidan och det står Hampestads luriga tågstation eller någonting. Sådär. Och här. Så här, excellent. Ja, jag kan göra sån där också. Eller ännu bättre, kan jag göra en tummen upp. Alltså, det syns absolut inte att den tummen upp. Alltså det gör det ju inte i vanliga fall heller. Man gör ju sån här inom parentes y för att det ska stå som yes. Men jag har inte tyckt att det ser ut som en tumnagel liksom högst upp där. Men det ser ju verkligen inte ut som en tumme. Det kan göra en smiley så det blir perfekt. Yes. Yes. Och så fan vad fel den där hamnade. Så, mission accomplished, mission fucking accomplished. Kyla suger. Och Mr. Beat oss. Mr. Beat en polare till mig. Vi har spelat lite grejer på min YouTube-kanal och så. Så ja. Där kan man ju typ se som tags eller någon som har taggat armstöd eller någonting. Det är förstås någon som har taggat My Little Pony är ett trevligt och manligt program. Yeah, fuck yeah. Han vet hur det är egentligen. Okej, okay, då ska vi se. Ja, men det här börjar se rätt vettigt ut. Vi har faktiskt en tågstation här nu. Jag undrar, det ser lite skumt, det kanske har tagit bara hälften, men det blir nog bra så där. Det blir nog faktiskt bra. Jag tror det blir perfekt, jag har talat. Så ska vi se här. Men den här delen kanske ska heta någonting annat än Hampestad. Vad säger som... Vad kan man veta att döpa en ny stad till? Det här är ju faktiskt, vi har ju inte direkt någonting byggt det förutom i alla spårstationer, men kanske naturplatsen den luriga jävla stora öknen del av hand. Just, det får inte plats. Men vi gör så här. Naturplatsen, den luriga jävla stora öknen. Och så kan vi sätta en till skylt under här. Vi hade ingen kvar för jag råkade spendera en extra på en My Little Pony skylt. Just det. Perfekt. Då ska vi se här. Så där gör vi. Vi tre stycken till. Så. Jag ska göra här. En del av Hampestads kommun. Det är säkert rätt stat, eller? Kommun är ju definitivt inte rätt stat. Det är säkert på en. Så, perfekt. Jag har ingen aning. Men det är lite kul grej så att folk blir så upprörda när andra stavar fel på YouTube. Men det blir faktiskt rent av förolämpade när folk stavar fel. Och känner ett tvång att de måste rätta och vara dumma tillbaka. Liksom grejen att man kan inte veta hur varenda ord stavar. Särskilt inte om man är liten. Liksom, om jag inte riktigt vet hur, jag vet inte, hur också stavas, då kan jag bara tänka att det ordet kan jag inte använda. Måste ta någonting annat istället, det funkar inte så. Liksom, varför ska man skälla ut folk för att de inte kan stava någonting rätt? Liksom, vem bryr sig? Ingen blir glad av det. Men folk tycker att det är så viktigt att man ska stava exakt rätt och sådär. Liksom, så länge man förstår vad någon skriver så gör det förhållande ingenting. Men ja, så är det. Här sitter en stödpelare. Jag skulle kunna sätta en stödpelare här också. Bara för att få det se lite mäktigare ut. Då ska vi se här. Den ska sitta då. Nu sitter vi rätt upp här. Här. Okej. Fan svårt. Sådär. Okej. Så. Då får vi ha trä. Massa trä.
Och det kommer inte ens räcka det här trätt, tror jag inte. Det blir säkert bra. Så där. Och så där. Och så där. Och så där. Perfekt. Nu kör vi. Alltså det blir en ganska så snål metod här med trä och lägga bara 4 stycken rutor så här. För att ja, det går ju åt mindre då än om man fyller upp en hel cirkel eller fyrkant med det. Så att om det bara står 4 stycken pelare här då räcker trät längre. Så det är perfekt. Tidig morgon här hör du. Tidig och tidig 12.20. Men jag gick ju upp för typ en timme sen. Alltså jag är lite dålig på att komma upp tidigt faktiskt. Det är att jag är så jävla trött på morgonen. Sen så blir det att man är uppe lite senare på kvällarna också för den delen. Som grejen är att det är mycket snack om att man måste lägga sig i tid, annars blir man må dåligt och allt det där. Och det kanske stämmer och sådär. Men nu så här att ungdomar, jag vet inte hur stor ålders nivå det omfång det täcker, men ungdomar, det är så här att runt där när man är 18, jag vet inte, mellan 15 och kanske 25 eller 30 eller någonting, då är man som absolut piggast på natten eller talat. Man blir som piggast runt 9-10 tiden och så kanske man fortfarande är jättepigg 11-12. Det är då man mår som bäst. Man är som mest energi, man känner sig mest vaken, man känner sig som mest glad, man orkar göra saker, man vill sitta och se på film, man vill sitta och spela och allt det där. Det är liksom, jag vet inte om du har tänkt på det, men på morgonen så är jag absolut inte pigg, och det är säkert inte du heller. Man är svintrött. Under hela skoldagen eller arbetsdagen, då är man också ganska så trött. Det tar jävla tid att vakna till. Och när man kommer hem då är man lite så här mellan, då liksom orkar man vara vaken. Man känner inte så att nu måste gå tillbaka och sova eller någonting, utan det har ju släppt. Men däremot så kommer den riktiga energin när det börjar bli riktigt sent. För liksom det finns ju en anledning till att många inte vill gå och lägga sig när klockan är så här, ja, när hon är mycket men inte extremt mycket. Och det är för att man just mår som bäst och man vill helt enkelt inte sova vid den tiden. Och det finns en naturlig anledning till att man inte brukar vilja det. Så ja, så det funkar i alla fall. Jag kommer inte ihåg vart någonstans jag hörde det här. Det var någon form av dokumentär om det var på tv eller någonting. Jag kommer inte riktigt ihåg, men jag vet att jag har hört i alla fall att det är så det funkar. Så det är lite intressant i alla fall. För att mig stämmer ju verkligen in. För att liksom, just nu, jag har ju varit uppe en timme och jag är fortfarande svintrött. Så ja, ska vi se här. Och vi bör krafta lite räls för det första. Tjonk, tjonk, tjonk. Där fick vi 16 stycken bitar till. Och 17 stycken totalt plus 8 stycken power rail. Nu ska vi se här. Trä behöver vi. Det är bara att gå och hugga lite. Det är fina gamla hamsar. Vad coolt det ser ut när man ser den här sträckan här. Vad coolt det blir. Och sånt hamnar det här sen. Jag tycker om att öknen också är bara en stor jävla vägg. Man kommer mot den. Så det är häftigt. Jag vet inte varför jag har renderat på det sättet. Men det har jag gjort tydligen. Hoppas inte haft mikrofonen för nära facet hela den här tiden. Så att man hör mig typ andas i micken. Men jag tror inte man gör det i alla fall. Jag vet inte riktigt. Men jag hoppas inte det i alla fall. Ja just det. Sen hade jag fel på mitt headset i senaste avsnittet. Jag vet vad det var. Jag har haft små errors med mikrofonen förr, men i förra avsnittet var det ju extremt. Det var en jävla rak apparat nästan konstant ibland. Och jag vet vad det berodde på nu. Och jag tror att problemen, de värsta problemen är borta nu. Det var för att jag spelade in med Shadowplay helt enkelt. Nvidias inspelningsprogram som utnyttjar grafikkortet för att spela in. Även när jag spelade in och inte hade mikrofonen inkopplad överhuvudtaget så hörde man ändå ett jävla susljud. Och den där raka apparaten och allt det där. Och när jag hade mikrofonen ipluggad var det ju samma sak när jag inte sa någonting och så. Men sen när jag spelade med Fraps istället, då var det tyst. Så herregud. Shadowplay vet du. Och dessutom när jag spelade in med Shadowplay så blev inte filmen synkad heller. Och jag menar med det att ljudet låg fel. Så att man såg mig göra någonting. Om du tänker att jag slår på gräs där. Sen en sekund senare så kommer ljudet. Det är inte bra alls. Så var det i förra avsnittet i alla fall. Det gillar vi inte riktigt. Så, vi kraften till yxa.
Då har vi lite sten. Vi får snart farma lite till stenar. Eller? Man får ju faktiskt inte traska ner en grotta för att farma lite stenar. Vi behöver snart farma upp ett litet lager igen här för att det var på att minska ner nu. Vi hade inte så mycket träd i trädfarmen just nu. Det är några björkar. Finns det ek förstås där borta. Men ek använder vi inte så mycket. Sen hur är det med gran egentligen? Har vi några granar? Det står några granar där borta. Inte många i alla fall, men en del. Kanske skulle ta odla lite fler träd i Hampestad. För att det ser rätt coolt ut. Det är någon hörna som har lagt ett ägg på idag. Men det här borta. Okej. Okay. Det är inte spånade hörna här. Liksom, de traskar väl inte runt utanför området som de spånar i. Men det är den så här en hörna här. Kanske rymt. Jag tror inte att djur stannar för evigt faktiskt. Och det make ju sense egentligen för att. Om det spånar en massa djur överallt och sen traskar de runt för allt ut i världen, det skulle ju bli precis så belastande för spel. Till exempel om man spånar, jag menar om de kan det och traskar iväg hur långt som helst för spånplats, men om man spånar till exempel, om man får en briljanta idén att spåna 500 hönor och sen så traskar de iväg allihop och försvinner ut i världen, och det vore ju ganska dumt om inte de försvann efter ett tag, för annars skulle man ha knökfullt med hönor över jävla allt. Och de skulle kunna traska iväg aslångt dessutom. Så ja. Yeah. Verkar faktiskt lite sent så att de skulle dispåna med tiden. Så, då har vi lite trä i alla fall. Vi har några plantor också. Vi måste komma ihåg att plantera dem med. Ja, det är natt hörde, men det börjar just på ljusa här. Tror jag. Ja, morgonen är på väg ner nu. Så nu blir det soluppgång här. Nice. Det är trevligt. Jag sätter några fler plantor här. Det här är rätt fint. Vad skulle kunna göra nu? Platser. Det är gropen. Det hade inte varit så dumt, tycker jag inte. Så, nu så. Nej, sen funderar jag på det här med DeviantArt. Jag vill ju gärna visa upp mina bilder och så, men alltså, jag kan bara inte göra det för att jag är för rädd för att socialisera med någon som kollar på bilderna. För att på DeviantArt så är det oundvikligt att få kommentarer. Liksom, om jag är inloggad och ens kollar på någons bild, folk kommer ändå skriva så här: tack för att du kollar på bilden, för att de ser sånt. Och liksom, grejen är att det är ju inte ett dugg farligt, men liksom, jag skulle inte kunna slappna av när jag vet att det kommer att komma kommentarer. För att under den tiden som jag hade kommentarer på YouTube, det var rent jobbigt och bara vetskapen om att nu har jag inte varit inne på 2 månader. Jag vill fan inte gå in för att jag vet att det kommer att vara kommentarer. Och det är en risk att det kommer att vara hatkommentarer för att det dyker alltid upp. Liksom, det är alltid så att man kanske gör någon film som man själv är jättenöjd med. Och sen så är det någon eller flera som skriver att den suger. Då blir man inte så jäkla glad. För att alltså man är ju nöjd själv. Man har gjort videon. Man vill inte bli dömd på det sättet. Det är nästan lite personligt. För att man har ju lagt ner arbete på sådana där filmer. För att folk ska kunna titta på det. Sen skriver folk att det suger. Då blir man bara ledsen. Det är samma sak med den där jäkla dislike-knappen. Jag gillar inte den. I dislike the dislike-button. För att Facebook är en sån här sida där det finns en gilla-knapp. Och det är ju mycket bättre att det finns. De skulle kunna ha gjort samma sak som YouTube. Både ha en gilla och inte gilla-knapp. Ogilla-knapp menar jag. Men de har inte det. Och det är väl jättesmart att de inte har. För att ingen blir glad av dislikes. Liksom, det är nästan en förelämpning. Vad så är det? Folk lämnar en like om de verkligen gillar filmen. Och annars så ger de ingen like helt enkelt. Så, men att smeta på en jäkla dislike. Det är ju liksom nästan lite elakt faktiskt. Jag ger aldrig några dislikes. Jag har inte gjort det på jättelänge. Så, för att jag vet att liksom, även om jag tycker att någon video är dålig, så tycker jag ändå att den som har gjort videon har arbetat med det här, har lagt ner sig själv, vill att folk ska kunna titta, vill att folk ska kunna bli underhållna av det. För att det är det som räknas. Sen om inte jag riktigt gillar den här videon, då det är runt samma liksom. Jag ger en like eller så ger jag inte en like, men jag ger ingen jäkla dislikes i alla fall. Jag tycker den där knappen är lite, är en taskig knapp helt enkelt. Det är ju basically ditt arbete suger knappen. Så ja, yeah. Så jag gillar inte riktigt det här. Men alltså det här, det ser inte riktigt klokt ut när det inte är tak här över. Så att vi måste nog sätta tak här i talet. Så vi gör det nu. Så jag ser i med glas, tar bort det innan. Japp. Då ska vi se här. Kommer nästan till kanten.
lite glas till som krävs. Här har vi mer. Sen så var det ju stödpelaren vi skulle bygga klart. Men det här stationshuset är ju fan nästan färdigt nu. Alltså det här insidan är ju färdig. Den är ju definitivt färdig. Det råder inget tvivel om det. Men det är en stödpelare till som ska i. Man skulle kanske kunna bygga någonting här ute i öknen. Men det är ju kul att ha allting centrerat i Hampestad där borta. Det var coolt att man står och kollar här. Liksom om man skulle bo här i den öknen. Bara, jag önskar att tåget gick lite oftare. För att jag vill fan in där till Hampestad just nu och hänga. Yeah. Precis. Då ska vi säga fram med dörten, fram med träet. Bygg stolpe. Så man kan bara hålla in så kommer man upp. Du kan inte tänka på det så mycket. Man brukar aldrig hålla in annars. Så. Då ska vi se om vi kan få ordning på den här stolpen. Hur högt upp är det? Ja, vi står där. Det här kommer räcka till i alla fall. Perfekt. Och där blir vi den sista stödpelaren då. Jupp. Här ska jag göra en lite specialare. Först passerar ut ett dörrplock. Vi kan så här, vi kan hoppa ner till där dörrplocket. Så. Sen så tar vi oss upp igen. Så, okej, då ska vi se här. Donk. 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 Sådär. Nu blir det en ring här. I alla fall. Vid toppen så blir det lite specialdesign här. För att det blir en ordentlig stödpelare vid toppen. De här stödpelarna ser ut att vara starka i alla fall. Då, men det är ju fyra stycken på ett ställe bara. Ja, men järnväg är tungt. Så. Och broar är tunga framförallt. Och tåg är för jävligt tunga. Då gör vi oss ner. Vi har haft en spade och spadens. Nej, vi har faktiskt inga spade. Vi har grävt upp den. Det går väldigt fort att göra slut på spadar eller lite annat, för att man gräver ju sin jävla superfart. Så, nu. Ja, det är ett av kvar. Så. Då har vi en till stödpelare. Se, det ser coolt ut. Yeah, fuck yeah. Okej. Okay. Ja, där har vi stationen nu som helst. Herregud. Mission of fucking accomplished till projekt slutfört. Det är 2 minuter kvar på avsnittet. Då gör vi en sista grej här. Och det är att vi bygger en jävla solstol här. Det kan vi lika bra ha. Så, gör så här. En slab. Eller 6 stycken slabs. Så. Check this out. Här. Solstol. Ska vi ha. Here we go. Chonk. Chonk. Och så trappa. Chonk. There we go. Fucking solstol. Yeah. Sen kan, det är ju skönt om man kan sola med en kompis också för den delen. Så man får en till här faktiskt. Så har vi snyggat upp lite ytterligare. Vi har fått mycket gjort i det här avsnittet. Stationen har blivit färdigbyggd. Stationshuset har blivit färdigbyggd. Vi har satt ut en stödpelare till. Snyggat upp. Satt ut hos en stolsolar. Stolstolar. Vi har hunnit med och färma en massa trä till bygget. Och ja. Vi har byggt mer järnväg. Satt upp skyltar. Satt upp dörrar. Naturplatsen, den luriga jävla stora öknen, en del av Hampestads kommun. Yes! Och så alla skyltarna här inne förstås. Så yeah! Nu är det enda som fattas att få tillräckligt med räls för att komma till kanten. Och det kommer gå lite till faktiskt. Sitter inte den här powerrailen fel, by the way? Jag tror den gör det. Men sak samma. Okej, men vi gör så här nu. Vi tar den här minecartan, så åker vi tillbaka och åker den här runden. Alla bakåt här, ser stationen försvinner iväg där borta. Yeah, bra transportmedel det här. Nu slipper man ju springa eller simma eller åka båt i öknen i alla fall. Det går ju lite fortare här. Så ja. Och så har vi förstås den här stationen. Den här stationen kanske inte är den allra snyggaste, proffsigaste gjorda stationen direkt, men jag skulle sätta, det skulle vara lite glasväggar och sådär. Den här delen här i alla fall. Sen har vi 2 stycken linjer här. Man skulle egentligen sätta upp skyltar vad det är för linjer också. Det kan vi göra senare. Nu är ju faktiskt tiden i princip slut här. Så jag vill tacka dig så jättemycket för att du kollade på avsnittet av Minecraft-fredag, kompis. Lämna gärna en tummen upp för att stötta serien. Och prenumerera gärna för framtida avsnitt. För det kommer mer hela tiden. Kolla gärna i min kanal för mer grejer. Och du får ha en jättebra dag helt enkelt, kompis. Hej då!